Hej och välkomna till Livet som Lin. Idag ska vi köra den här kanalens första challenge. Och jag tänkte att vi skulle köra The Whisper Challenge. Och till min hjälp har jag... Fejat. Har du Fejat? Ja. Hej! Ja, det är jättekockt. Varför är det så här mycket för? Jag ska bara ta sina saker. Till min hjälp har jag en av mina bästa vänner, Jonne! Hej! Vi ska köra The Whisper Challenge. Och den går ut på att en av oss, jag tror vi börjar med Jonna, ska ha på... Jag är helt förberedd. Ska på tillräckligt hög musik för att hon inte ska höra vad jag säger. Jag ska säga en mening och du ska gissa vad det är jag säger. Så nu kör vi! Du behöver inte ha på så du får tinnitus. Nej, jag hör inte. Du behöver inte ha på så du får tinnitus. Jag kommer inte att säga det jättehögt för att Jonna ska få tinnitus av musiken. Så, men jag kommer texta här nere vad jag säger också. Okay. Jonna. Åker. Med Violet. Ja, med Violet. Jag fattar det här ganska lätt. Fast jag hade inte det sista. Till månen. Till månen? Eller månen kanske? Med en apa. Med ballongen. Med en apa. När det kommer. Med en apa. Med en apa. Jag hör inte. Med en apa. Med lomman. Med. En. Ett. En. Ja. Apa. Apa. Ja. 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 Okej, nu är det min tur. Du bara fina öron. Ja, okej. Säg till när du har beställt. Ja. Säg inte vidare, förlåt. Förlåt. Vi kan byta hörluren. För då är det sådana här som man sätter i öronen. Jonna har kommit på en mening och jag har bytt hörlurar, så ska vi se om det funkar bättre och så slipper man kanske få tinnitus. Jag hör inte vad du säger. Okej, nu kör vi! Lin opererar. Livmodern eller? Lin opererar. Lin opererar. Leo! Opererar en. A. En. Eller A. Nej. I. U. E. Ner. L. N. R. N. För jag visa mig. Opererar eller. Gris. Gris. På mars. På. Mars. Bes. Opererar gris på mars. Mars. Har du valt för mening? Operera en gris på mars. Bö. Och du skriker. Mars. Operera en gris på mars. Lin opererar en gris på mars. Vad är meningen? Vad är det för mening? Jonna åker med Violet till månen, var ju det. Ja, men opererar en gris på mars är väl inte en riktig mening, eller? Jonna åker med Violet till månen, eller? Ja. Så det är lika. Men vem opererar en gris på mars? Lin. Ja. Lin opererar en gris på mars. Jaha, sa du Lin? Ja, jag sa ja. Lin. Nu är det din tur. Men det spelar ingen roll, det är först in. De är olika stora. Min. Jag vill ha godis. Jag har eget godis. Okej, säg någonting. Hallå? Ja, jag hör. And I hope I never see them again. Get! Tanten. Hör du inte mig nu? Ha? Tanten. Dansar. Tanten. Dan. Grisen, vadå? Nej, ingen gris. Har du vet om? Tanten. Leker. Leker. Med pojken. Maten. Pojken. Kakan. Pojken. Ma.
På! På! Icke! Maten! Pojken! Pojken! Båten! Va? Pojken! Båten! Pojken! Utstans. Huset. Huset. Sätt. Sto. Skov. Stro. Skov. Lo. Skov. So. K. K. I. K. K. Ja. Skogen. Skogen. Klockan. Lakan. Klockan. Klockan. R. I. R. I. Re. Re. Tre. Tre. Skidre. Tre. Va? Oh. T. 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 R. E. Tre. Ja! Va? Va? Säg vad du tror att jag sa. Tanten leker med pojken på taket i skogen. I tre. Klockan. I klockan tre. Ja. I klockan. På. Mm. Okej. Lin. Re. Lin. Le. Lin. Lin. Mm. Och. Och. Jonna. Jonna. Jonas. Lin och Jonna. Freak.
På riktigt. Nej. Sik, kannibal, fri. Som är kannibalfri. Nej. Han är kannibalfri. Ja! Ja! Som bor på loftet i Jonas rum. Jonna har en liten tomte som heter Sik, ett kannibalfreak. Ja, jag kommer att Sik. Som bor på loftet. Ja, det tror jag. Sik. Jag fick Sik. Men jag fick ändra Z-E-K-E. A cannibal freak. Okej, så Jonna har en tomte som heter Sik, ett kannibalfreak på loftet i sitt rum. Ja, alltså jag fattar inte. Sik, S-I-K. S-I-K, jag har jätteproblem. Alltså jag tror bara, det var det som inte meningen gick. Nej. Tack Jonna för att du var med! Ni kommer antagligen få se mer av Jonna. Ja, antagligen, vi ses hela tiden. Ja. Men om ni tyckte om den här videon, glöm inte att prenumerera, trycka på like och kommentera. Så hörs vi snart! Ha det bäst! Hejdå!